Det ska bli någon form av nudlar, inte från Tokyo, men de är köpta på Vallentuna Grossen. Nongshim champagne chapagetti. Ja, någonting sånt uttalas det. Korea kommer de från. Och nu ska vi då koka nudlarna i 5 minuter enligt den här. Spara vatten då, 4 matskedar vatten, så vi ska röra ut då pulvret som ska bli den här sojan där. Jag har satt på vatten på spisen. Vi öppnar den här. Oj, rejäl kaka. Så fick man med lite av varje. Vegetabilisk olja. Soppbas, det är väl buljongen då. Och flakes och smaksättning. Det är den här vi ska röra ut med vatten. I en liten skål som då ska adderas ovanpå. Och jag tänkte strimla lite salladslök och ha ovanpå som, ja, som smaksättning och dekoration. Alltså, jag äter lök. Jag satt mig ner för att jag ska ju sitta och äta så i en köksö. I med den här nudlarna 5 minuter så har vi startat tiden. Och kan alltid choppa upp lite lök. Då tar vi krötterna. Det här ska bli spännande. Vårlök, den påminner väldigt mycket om purjo. Det var jättelänge sedan jag käkade sånt. Blasten kan vi spara på till någon kommande rätt. 5 minuter och så ska vi spara, ja, det blir lite över en halv deciliter vatten som vi då ska röra ihop sojasåsen med. Vi kan ju börja med att checka läget här. Alltså det ska vara någon svart bönsås. Här, den ska bara strössla sen ovanpå nudlarna. Jag kommer spara buljong där också. Eller vatten, så det blir buljong av det hela. Lite grann. Eller hur man nu... Jo, men det är någonting sådant. Vi behöver nog en skål också, en tallrik för att kunna alltså lägga upp det och muffla in. Vi släcker på plattan, stoppar tiden där. Låter dem ligga i vattnet. Så ska vi ha... Det var en halv deciliter. Vi ska ha lite till. Så. Och sen rör vi ihop den här. Varmt. Ja. Ställ den lite åt sidan. Den ska ju adderas där. Men jag tänkte de här kan lika bra tjoffa raka vägen ner i... Hoppa... Ja, men den här buljongen, de ska ändå adderas där. Blanda runt. Oljan. Ja, i med den där också. Så, där har vi riktigt göttigt där. Och blanda runt. För det här står ett par minuter. Så ska jag då på någon vänster ta upp nudlarna från Korea. Inte från Tokyo som Magnus Uggla sjunger. Hade kanske varit lättare att hälla av vattnet i ett durkslag. Men varför ska man göra det så himla enkelt för sig? Jäkla sölande. Ja, så.
Då har vi nudlarna här. Vi häller på det här. Jufsar runt. Så det ser ju inte grann ut skålen nu alltså. Så jag får lägga upp den på någonting annat. För det här ser ut som något katten har släpat in. Nu har vi ingen katt. Vi skaffar något nytt och lägger den i. Jag tänkte med en genomskinlig så ni kan se hur det ser ut. Och sen tar vi på lite salladslök sådär. Där har vi den. Ja, jag vet man ska äta med pinnar, men jag får inte till det motoriken med det. Så. I stort sett en pincett skulle jag behöva. Riktigt trevlig. Milda lena smaker. Så den här gillar jag. Jag tror den gick på 30 spänn, en sån paket. Det var rätt dyrt där. Kladda, slafsa. Jag mår få. Kanske kan ha sånt. Perfekt tillbehör. Det är gräs egentligen nu några dagar. Och då kan det bli så här. Det är säger jag som lagar maten här. Men jag tycker om nudlar. Kan man prova att äta sånt här utan kladda? Nej, jag tror inte. På med mig lök. Perfekt lunch. Riktigt trevligt, riktigt gott. Och till middag idag blir det en rejält storslagen kebabfalafel. Falafel med kebabkött. Den kommer bli schysstare än schysstast. Så schysst finns inte. Så jag kommer göra den schysstaste kebabfalaflen i stan. Där jag kommer använda mig av schysst köks kebab, vanlig klassisk, och deras falafel. Libabröd, egengjord sås, picklad majrova, feffaroni, hummusås, vitlökssmör ska jag också på. Och gurka, tomat, sallad. Ja, och lök. Jag är ingen stor fan av koriander, så jag kommer lägga bladpersilja i min. Det här var mumsigt. Jag kan lätt rekommendera schabagetti om ni hittar i någon butik, väl sorterad. Så jag säger tack en gång för att ni kollar på min kanal. Jag hoppas verkligen att ni gör idag på ett eller annat vis inspirerat både det ena och det andra. Det är inte så ofta jag gör sådana här mukbang eller vad det heter. Man sitter och äter och slafsar framför kameran, tuggar. Och så vidare. Får ni ha det. Ciao.